Tjena! I denna video så vill jag förklara begreppet kulturism och hur den tillämpas i samhällsdebatten och varför det begreppet, eller som sagt hur det tillämpas, är väldigt problematiskt och kan leda till väldigt dåliga resultat, beslut, konsekvenser. Inte minst när det kommer till mänsklig säkerhet, alltså människors liv och trygghet. Så. Det som har hänt nu i samband med kriget mot Ukraina, alltså i samband med Rysslands invasion för ungefär 3 veckor sedan, det är att Sverigedemokraterna, alltså som är ett nationalistiskt parti, högerpopulistiskt parti, som har rasism i sin partiprogram och sin kommunikation, har sagt att okej, nu är det plötsligt okej att ta emot flyktingar. Även om det står i deras formella dokument att Sverige är fullt och att det inte finns plats för fler. Och hur har man motiverat det här? Jo, för att ukrainare, de är europeer, de är från Europa. Det är, låt oss säga, europeisk kultur och kulturellt närområde och vad är det? Ja, precis. Geografiskt och kulturellt närområde som man ser då från SDs sida då. Och varför är det här problematiskt? För att uttalanden i sig är inte rasistiska. Det handlar inte om ras. Och det handlar egentligen inte om rasistisk ideologi heller. Men det är fortfarande problematiskt. Så, det är det jag vill berätta om. Till att börja med så vill jag förklara att begreppet kultur är bland de mest abstrakta, svårtolkade, svårdefinierade som finns. Därför att i grund och botten allt vi människor gör i våra vardagsliv kan tolkas som kultur. Det handlar alltså om inlärda beteende, det handlar om idéer, det handlar om sociala konstruktioner, det handlar om det som kallas för mentalitet, det handlar om allt från mat till religion. Och våra, låt oss säga, inlärda beteenden, de är ofta på olika nivåer på samma gång. Så att du som tittar på min video nu, du sitter alltså på YouTube. Och YouTube skulle man kunna beskriva som någon form av, låt oss säga, kultur på den globala nivån eller global kultur. Och samtidigt som den här videon är på svenska, som också är alltså en del av Sveriges kultur, eller det man kallar då för svensk kultur. Så att här måste man verkligen förhålla sig till att när människor ser att det här är vår kultur, eller jag anser att det här är en del av kulturen, så handlar det ofta om att man blandar ihop politik eller politiska värderingar in i diskussionen. Det handlar alltså om personliga, subjektiva uppfattningar, ofta baserade på osaklig eller mytologisk grund, och vad som är inte är en del av kulturen. Det är bland annat därför som många i Sverige, liksom på andra håll i Europa, inte kan eller vill acceptera att till exempel islam och muslimer är en del av kulturen, eftersom de idéerna och beteendena finns i samhället. Så, liksom. I samband med flyktingkrisen, flyktingmottagandet under 2015 och lite senare 2016, så var det så här att den här så kallade värderingskartan från World Value Survey-studien användes mycket i diskussionerna och debatterna om migration, om kulturella beteenden, om identifikation, om religion. Och för att göra en lång historia kort så har det handlat ofta, eller i många fall, att människor har sagt i stilen: nej, men de människor som kommer från Mellanöstern, som från Syrien eller som kommer från Centralasien, alltså Afghanistan, de har en helt annan kultur, de har helt andra värderingar. De passar inte in i vårt samhälle, de borde stoppas vid gränsen, de borde stanna kvar någon annanstans, de kan inte integreras och så vidare. Och då har man använt just den här kartan för att stödja sin argument eller stödja sin mer eller mindre dåliga rasistiska åsikt. Och problemet är nu att den kommunikationen, så jag är personligen för att så många som möjligt som kan från Ukraina ska komma då till andra EU-länder alltså och få skydd. Men vad jag menar här, det är att jag tycker personligen att det är komiskt när samma personer som har sagt
de här sakerna om människor som från Syrien och Mellanöstern eller Nordafrika och Afghanistan inte tillämpar nu värderingskartan när det kommer till Ukraina. För om du tittar på bilden alltså, så då kan man se att Ukraina är, låt oss säga, mer, vad ska man säga, mer, kanske mer konservativt, mer religiöst samhälle när det kommer till värdera jämfört med det svenska. Det är mer, låt oss säga, kollektivistiskt samhälle när det kommer till värderingar, beteenden, affektioner. Så, men det intressanta är som sagt att den här kartan visar, eller snarare hur människor beter sig i samhällsdebatten, visar att det här med liksom identitet, kultur, beteenden, det handlar mycket om godtyckliga åsikter. Det handlar mycket om att man har vissa personliga åsikter. Man har kanske inte läst någon bok, någon akademisk forskning om kultur eller migration, identifikation, utan man har vissa uppfattningar som man skriver på Facebook och tror sig att man liksom vet sanningen. Och en annan aspekt som jag vill nämna angående de här bilderna är då att det har förekommit rasism. Inte bara alltså under 2015, det har förekommit rejäl rasism nu i samband med kriget i Ukraina, där till exempel studenter som från Indien och Afrikas, alltså afrikanska länder, har blivit stoppade från att åka tåg, har blivit tvingade att lämna tågen. Dels eftersom man, vakterna har liksom tvingat dem att vara på en viss plats för att låt oss säga ukrainare då skulle få förtur, alltså den som är ukrainsk medborgare. Och i vissa fall då, eftersom man verkligen är rasistisk som person och anser då att människor med en annan hudfärg helst kommer från andra världsdelar är mindre värda eller dåliga, liksom att det aktiveras i hjärnan, den här, man, vad ska jag säga, den inre rasismen som finns i huvudet, så liksom, tyvärr. Vi pratar nu om mänsklig psykologi och hur illa det kan gå till. Och när det kommer till värderingar så finns det fler problem varför den här diskussionen, eller varför liksom kommunikationen i stilen att människor med vissa, att människor borde stoppas vid gränsen eller låt oss säga hindras från att få skydd i samband med krig eftersom man anses ha dåliga värderingar, är problematiskt och till och med odemokratiskt. För att alltså i demokratiskt samhälle så har vi som individer rätten att välja våra värderingar och politiska åsikter. Vi har rätten liksom att till och med vara inkonsistenta och motsägelsefulla i våra värderingar. Och det är ofta människor liksom i olika samhällen, även i Sverige liksom, de flesta idag är inte 100% nu, jag vet inte, liberaler eller 100% vänster eller 100% höger eller 100% gröna, utan de flesta av oss i samhället är mer, låt oss säga, flytande, mixade, blandade när det kommer till värderingar och beteenden. Och i våra vardagsliv så kan vi ha väldigt motsägelsefulla positioner och ställningstaganden. Men vi har fortfarande rätten att göra på det sättet i ett demokratiskt samhälle. I alla fall när det kommer till idéer, institutionellt sett så blir det svårare, till exempel. Det går inte att ha inkomstskatt på både 20% och 35%. Och då, det går inte till exempel att man är både för emot klimatomställningen på samma gång. Så liksom. Men i alla fall när det kommer till värderingar så är det intressanta är att, och här hänvisar jag till Institutet för framtidsstudier, deras den här värderingsforskning, och också till en artikel skriven då av den liberala debattören Fredrik Segelfeldt, som bygger just på att människor har förmågan att ändra sina värderingar under en större del av livet. För vissa kan det ta längre tid, för vissa kan det ta kortare tid. Vissa kanske till och med ändrar sig aldrig. Men de flesta människor har förmågan och kan ändra sig till en lägre eller högre grad. Och det finns till exempel forskning när det kommer till europeisk integration. Så att alltså i samband med när till exempel Polen blev ett EU-land. Och det som hände då är att individer från Polen, alltså polacker, de migrerade till exempel till låt oss säga mer liberala samhällen i Europa, som eller mer progressiva som Sverige och Tyskland och på den tiden med Storbritannien. Och då migrerar man dit och sen anser man till exempel att homosexuella är
sjuka, homosexuella är dåliga, homosexuella borde inte ha samma rättigheter. Men så möter man homosexuella människor, alltså individer i till exempel i storstäderna eller på arbetsplatsen. Man kommer i kontakt med fler och då ändrar man på sina värderingar, inklusive liksom sina politiska åsikter. Och det här är jättebra, för det visar liksom att när människor får röra sig friare, när människor får debattera utan att bli censurerade, utan att bli hindrade, utan att bli stoppade vid gränsen, så finns också möjligheten att fler människor kommer i kontakt med varandra och lär sig någonting från varandra på det sättet. Liksom så. Och det är ju bra. Och det visar sig också att majoriteten av personer som har kommit till Sverige under 2015, alltså som flyktingar eller asylsökande, eller till och med som migranter med ekonomisk mening, har haft förmågan alltså att liksom ta till sig nya insikter, nya värderingar, nya förståelsen. Och det är ju jättepositivt. Liksom. Så som sagt, det viktiga är också att förstå att liksom inte bara att våra värderingar kan förändras på individuell nivå, utan det viktiga är att förstå också att vi har som sagt på lokal nivå, eller som i Sverige eller Europa så där, vi kan ha väldigt olika värderingar för olika situationer och vi kan också vara oeniga med varandra. Och det intressanta är också att säga att mycket av den kommunikationen om värderingar tenderar att gå ut på att det finns en grupp i samhället som har bra värderingar och en annan grupp som har dåliga värderingar. Men verkligheten är inte på det sättet. Till exempel, det finns fall där människor har sagt att de har röstat på Sverigedemokraterna, alltså ett nationalistiskt och högerpopulistiskt parti, för att man oroar sig för bland annat värderingar i Sverige, man oroar sig för kulturen. Men samtidigt så har man röstat då på ett parti som har bland annat odemokratiska värderingar i sina program och kommunikation, som har rasism, som har negativ människosyn, där man har till exempel förslag om att asylsökande inte ska kunna få demonstrera på offentliga platser, där man inte är för sekulär stat, till exempel. Man tycker liksom det är kristendomen som ska vara dominerande i Sverige. Och då blir det komiskt, för att det är ungefär som att man då skulle rösta på Vänsterpartiet för att man gillar liksom kapitalism, eller att man skulle då jag vet inte, att man skulle nu rösta på Moderaterna för att man vill ha ett mer, låt oss säga, socialistiskt samhälle. Så liksom. Men ja, som sagt, när vi går till valsen tenderar vi också att vara väldigt motsägelsefulla och även flytande i hur vi tänker och känner. Och en artikel som jag rekommenderar då, det är av en av mina favorita debattörer i samhällsdebatten. Den kommer till mig frågorna då, Andreas Johansson Heine, som är alltså politolog och verksam, liberal debattör verksam vid Timbro, tankesmedjan. Och han menar just där att det är väldigt viktigt att skilja mellan politiska värderingar, skilja mellan liksom, låt säga, kulturella beteenden och inse liksom att det demokratiskt samhälle bygger på mångfald, och frihet och mångfald går liksom ihop med varandra. Så är det bara. Accepterar man demokrati och frihet liksom att som yttrandefrihet och åsiktsfrihet och föreningsfrihet, så accepterar man också att människor har rätten att tycka, känna olika liksom. Även om det kan vara väldigt svårt ibland, som till exempel när det kommer till nynazister eller islamister och så vidare. Det är tyvärr så funkar det liksom. Och demokratin handlar mycket om att hela tiden försöka bli bättre och skapa nya idéer, nya argument som liksom utvecklar ett samhälle framåt. Så för att återgå lite tillbaka till det som jag sa i början av videon, varför jag ville förklara begreppet kulturism, det är då att kommunikationen när det kommer till alltså migration, flyktingar, asylsökande i relation till kultur och identifikation, den behöver inte vara rasistisk. Den kan alltså vara kulturistisk. Och kulturism handlar då om synen att när människan då kommer från ett visst land så är man på ett visst sätt. Och inte bara det, utan att man är också egentligen mindre värd. Att man borde liksom stoppas vid gränsen, att man borde
förhindras från att migrera till ett nytt land. Så kulturalismen finns i den svenska samhällsdebatten och den gör inte saker och ting bättre. Kulturalism är inte, låt oss säga så här, det är inte lika dåligt som rasism, men det är fortfarande dåligt och kan leda till dåliga konsekvenser om det blir politik, om det blir policy. Det är ett exempel fallet med Indien som då för ungefär 2 år sedan antog en ny medborgarskapslag och när det kommer till flyktingmottagande som bygger på liksom att den som är muslim då får det svårare att få skydd i landet och sådär. Så att det som har hänt nu i forskningen när det kommer till rasism under de senaste 20-30 åren, det är att olika forskare upptäckt att rasistiska diskussioner, de handlar mindre om att man använder ordet ras, utan det handlar mer om att man använder ordet kultur. Och kultur är som sagt, då blir det mycket svårare att upptäcka rasismen när man presenterar rasistiska åsikter. Alltså när man tror att mänskligheten är indelad i olika raser och att vissa raser är mindre värda genom att maskera det genom att prata om kultur. Och kulturismen fungerar lite på ett likadant sätt. Det kan handla till exempel om synen att islam är en våldsam religion och att den som kommer då från ett muslimskt, låt säga, från ett land där islam och muslimer är majoritet, de kommer vara en våldsam eller en dålig, negativ person. Och problemet där blir ju att kulturistiska synsätt bygger alltså på väldigt grova generaliseringar. Därför att ingen världsreligion, varken kristendom, islam eller till exempel judendom eller buddhism, är varken fredlig eller krigisk. Utan allt handlar om hur individer, inte minst på den lokala nivån, tillämpar då en viss religion. Hur man är som muslim i till exempel Bombay och New York och Berlin kan skilja sig väldigt mycket. Och allt beror på hur individen väljer att identifiera sig med olika berättelser. Man kan vara muslim och islamist. Och man kan vara, låt oss säga, muslim och humanist. Eller i alla fall humanistisk. Man kan vara nu till exempel europé och kosmopolit. Och man kan vara europé och fascist. Allt handlar alltså om hur individen själv har valt att identifiera sig. Och just när det kommer till kulturism i samhällsdebatten så är det faktiskt just Sverigedemokraterna, det partiet, där den typ av retorik och kommunikation förekommer som mest. Och det är för att det handlar om ett parti som vill styra liksom människors sätt att identifiera sig i Sverige genom att ta makten och börja besluta om vem som är inte svensk. Hur man ska vara då som svensk i Sverigedemokraterna. Och som till exempel inte accepterar faktumet att muslimer och islam är en del av kulturen i Sverige, alltså Sveriges kultur, redan idag alltså. Och det är därför det är viktigt att gå emot kulturismen, alltså den här synen om att bara för att människor kommer då från, låt oss säga, viss kultur. Och notera att det finns fler kulturer än 193 medlemsstater i FN. Så det är inte så att det finns 193 kulturer i världen, utan antalet är ju liksom mycket större. Det finns ju subkulturer, det finns lokala kulturer, regionala och så vidare. Och problemet med kulturismen då är att den bygger på alltså bland annat att människan då bara kan ha en kultur, alltså en typ av, låt oss säga, kulturell identifikation, liksom så. Vilket inte stämmer, för att människor har förmågan att identifiera sig med mängder olika berättelser. Och man kan identifiera sig med flera länder på samma gång. Man kan vara världsmedborgare och så vidare. Så att när det kommer till flyktingar, det som jag anser är viktigt är att vi är fler, både i Sverige och i Europa och globalt, som tänker mer universellt, tänker mer holistiskt, tänker mer globalt och lokalt på samma gång. Så man tittar nu på Spiral Dynamics, det är en sån där skala när det kommer till människans psykologi och affektioner och värderingar. Att vi är fler som är någonstans, låt oss säga, mellan 7 och 8
och att vi är färger som är mellan till exempel 2 och 3. För att ett sätt att liksom hantera flyktingfrågor på lång sikt, det är alltså att skapa ett globalt system där den globala nivån som kommer vara alltså någon FN-agentur eller liknande kan samverka bland, framförallt med lokala nivåer som städer och kommuner. Och då blir det också lättare att integrera fler människor i nya samhällen om man flyttar integrationsaspekterna mer på lokal nivå. För det är där människor möts och kan samarbeta, kan träffa varandra, kan lära känna varandra. Och det viktiga är alltså att alla vi som individer behandlas på samma sätt, principiellt då på samma sätt av offentliga institutioner. Alltså att offentliga institutioner som stater fungerar då enligt vad kallas det, universella värderingar som frihet och mänskliga rättigheter och likvärdighet inför lagen och så vidare. Så, för att det är på det sättet som fler kan få hjälp och färre behöver liksom ta farliga resor. Fler kan ha lagliga identifikationer. Färre problem med integration kan uppstå och fler människor kan känna sig, låt oss säga, nöjda och glada och solidariska med varandra. Så, det var det jag ville berätta om i denna video. För ytterligare information så kommer jag lämna lite länkar i videobeskrivningen, inte minst om begreppet kulturism. Och jag är tacksam för att du har tittat på det här. Följ gärna min kanal och du kan också mejla mig vid, om du har någon fråga. Så, tack så mycket.